brukar kejsare och engelska damen inte överens. Överens? Överens. Åh, kejsare. Ibland kan vidgade vyer leda till nya konklusioner. Va? Precis. Det var det med asiater som skrämde våra stater. Vad är det med asiaterna som sör? Är det som smitt, eller vad? Kanske Konfucius eller Buddha. Och de insikter de har. Vad är det med era stater som får bulla asiater? Vad är det med europeer som sticker ut? De kalla vacker kvinnan får blöder och har hår på sina bröst och blott en enda gud som otäcka vart. Förlåt, det där var inte från det påstyrta folkhället, det var från en helt annan musikal.